Ja, även i morgon måndag blir det amerikansk långfilm här i Kanal 1, men betydligt tidigare på kvällen. Och dessutom film av en helt annan genre. En galen hemmafruset dagbok heter filmdramat från 1970 om hemmafrun i New York som blir så illa behandlad av sin man och av sina bortskämda döttrar att hon inleder ett förhållande med en egocentrisk författare. 19:25 i morgon kväll. Ja, det är midnatt som ni ser. Och Benny Andersson och Tittis sång blir det sista vi hör här i Kanal 1 innan vi släcker. Vi hoppas förstås på återseende under måndagen. God natt, säger vi på Kanal 1.